Ölandsbladet presenterar Division 5-derbyt mellan SSG och Mörbylånga. Regnet öste ner när tabelltvåan Mörbylånga och tabelltrean SSG skulle göra upp på Björkvallen. Publikfesten och sambaliret förstördes av ovädret. Men i den 57:e matchminuten bjöd Tobias Osenius publiken på en snabb frispark à la Brolin 94. Den kvicka frisparken ställde SSG-försvaret och en frispelad Joakim Mellborg kunde enkelt sätta 1-0. Kolla in VM-krönikan 94 om ni vill se Thomas Brolins kvicka frispark mot Bulgarien i bronsmatchen. Sen slutade regnet och då fick hemmalaget jubla. Pang! Peter Ernberg och 1-1. Och det blev slutresultatet. Berätta lite om derbyt, hur du upplever den här matchen idag. Regnet och blött, tycker jag. Ett rätt så jämnt spel, så 1-1 kanske speglar matchen i slutändan. Måste man väl säga. Var det rättvist då, 1-1, tycker du? Det vet jag inte. Jag tycker vi är det bättre laget faktiskt, men visst, 1-1 är väl helt okej. Ja. Vi är nöjda med det. Bra, du får åka hem med dina barn. Tack, tack. Bra spelat idag. Tack.